Jag är så jävla stolt över grabbarna där ute idag. Vi ligger under med 2-0. Man har lite problem med snabbheten av konstgräset där ute och bollen som gör att vi inte hinner riktigt stänga av de ytorna som vi vill stänga av. Och Djurgården är väldigt skickliga i deras passningsspel där. Vi har lite problem inledningsvis med deras hörnor också. Men ja, det känns som en vinst här för oss idag. Med tanke på den perioden vi har bakom oss, att komma tillbaka här uppe och ta en poäng, sista sparken i matchen, det vittnar om en stark lagmoral, ett lag som aldrig ger upp, ett lag som vill, ett lag som vågar. Så som sagt, väldigt, väldigt stolt. Jag tycker vi hanterar det bättre och bättre. Efterhand som matchen går, framförallt andra halvlek, så tycker jag att vi trycker på bra. Vi är lite mer noggranna i vårt passningsspel och lyckas spela på ett ganska så snarlikt sätt som Djurgården och slå ut linjer genom att sätta den bollen lite tidigare än vad vi gjorde i första halvlek. Så att känns som en seger idag. Tack. Okej. Ja, en bra start på matchen för vår del. Bra första halvlek rakt igenom. Jag känner att vi har 2-0 och väldigt bra kontroll i vårt försvarsspel också. Men som alltid på Tele2 så är det blir det för opressade, rena lägen för några mål, så blir det kvalitet i inspelen, så är risken att man släpper in mål utan att man egentligen har varit illa ute innan. Och det gjorde att vi 2-0 med bud på 3-0 blev plötsligt 2-1. Men en totalt sett väldigt bra första halvlek. Sen i andra halvlek så försvinner ju vårt egna passningsspel någonstans på vägen ut till i promenaden från omklädningsrummet till planen, verkar det som. För att vi har ju ett passningsspel där det varje eget bollinnehav innebär att bollen går till röd spelare. Det lugnar ner sig lite grann, men det är en del bollar in i straffområdet under en hel andra halvlek egentligen. Men inte så klara chanser, utan Omar Kodli nickar bort de flesta. Och Emil också för den delen. Vi fortsätter egentligen att vi får lite bättre, längre, djupare situationer på deras plan här. Va? Men vi fortsätter att ta knepiga beslut som tyder på... det är lite orutinerade beslut kan man säga. Och oprecisa framförallt, vilket gör att de här goda chanserna till att skapa öppna lägen för 3-1 rinner ut i en suck och en omställning och en lång väg att springa hem. Och till slut så kulminerar det med en uppställning på inkast som öppnar upp fältet för omställning emot, och när det finns så lite kvar så ska man egentligen inte kunna hamna i den situationen. Men det blir läropengar. Vi, och en till då, diagonalboll straffar oss in i straffområdet. Under en säsong så släpper man alltid in mål i slutet någon gång, och någon seger liksom glipper den ur händerna i slutet, alltid någon match per år. Jag tror inte någon har gjort det, så här, någon sen förlust eller sen poängtapp för oss i år, vad jag minns. Så här på direkten i alla fall. Och det är klart att någon gång händer det. Och den risken att det händer är som störst när man själv är inne i en situation där man längtar efter en seger väldigt kraftigt. Och så blev det idag. Det var två lag som verkligen behövde poäng. Och vi längtade efter en seger, och det är just då en sån gång man blir lite för... Man tar lite felaktiga beslut i sin iver att rädda hem den här 3 poängen. Så det är klart att vi är jättebesvikna över att vi inte vann en match som vi startade bra och hade så tydligt grepp om, men som vi släppte ifrån oss. Okej, varsågoda frågor. Nej, men vi pratade om att vi skulle fortsätta tro, att vi skulle våga spela. Hitta ut lite tidigare på kanterna, eftersom det går så fort som det gör här på den här banan, så behöver man inte kanske slå den via en station till, utan man kan slå den direkt. Och jag tycker vi kommer fram väldigt, väldigt bra där, både Lange och Smarra på högerkanten framförallt. När du inte vinner så är det ju klart att det är tufft, eftersom när du håller på med detta så vill du vinna. Sen samtidigt så är det en del i det hela att kunna hantera förlusterna. Och det är väl mitt ansvar som huvudansvarig att se till att lyfta killarna och prata om
vad vi gör bra. För det är trots allt så att vi har gjort väldigt, väldigt mycket bra under den här perioden där vi inte har tagit de resultaten man tar. För man får inga poäng utan man tar poäng. Så att det är klart att det har varit tungt, men sen samtidigt så har vi haft, vi har en tilltro till det vi håller på med. Sättet vi spelar på vet vi att när vi gör det rätt så kan vi spela bra mot vilket lag som helst. Sen samtidigt när vi inte gör saker och ting rätt, jobb eller passningsspel, så kan vi också förlora mot vem som helst. Simovic kände sig lite krasslig här i förrgår och jag känner att i en sån här match är det viktigt att du har energin. Därför det är mycket löpa. Jag räknar med att vi skulle få hantera att Djurgården skulle ha lite mer boll än oss. Och det hade de också i första halvlek. Och då är det viktigt att du är 100% när du ska ut och spela. Så därför startar inte han idag. Ja, vi spelar ju med Stefan Karlsson till höger i backlinjen och Elliot Check till vänster. Jag tycker att de gjorde en helt okej insats. Bara två. Elliot var ju väldigt aktiv i sitt samarbete med Daniel Berntsen i första halvlek. Så att med Henke är nöjd med högersidan så är jag nöjd med vänstersidan. Så att de kanske ägnar sig mest åt anfall de två sidorna, eller den sidan i matchen. Så att, men de gjorde det bra, eller Elliot gjorde det bra, Stefan, helt okej.